Nu har jag fått Arduino att skriva hello på min OLED-skärm. Och jag har gjort sketchen så här. Men hur har jag kommit på att just allt det här ska stå här? Jag utgår ju alltid från Arduinos exempel. Det finns färdiga exempel och för varje bibliotek, alltså där jag lägger till olika display och sensorer, så får man också exempelfiler, exempelsketcher som man då ska undersöka. En stor del av programmeringen går ut på att du ska kolla och testa och experimentera med de här exempelfilerna som kommer med. Nu har jag tagit den här som kom med skärmen och de två första biblioteken som läggs till som hör till just hur Arduino kommunicerar med skärmen via I2C. Den följande behövs om vi vill rita cirklar och kvadrater, och den fjärde då det egentliga för att skriva till OLED-skärmen. Och vi ska söka ett ställe där det används text. Och det är här. Det första vi gör är att vi bestämmer textstorleken, färgen och placerar kursorn på den pixel därifrån vi börjar skriva ut texten. Och med display.println så definierar vi antingen inom citat eller med en variabel vad som ska skrivas ut. Och det som är väldigt viktigt är att än så länge har vi endast definierat vad, och innan skärmen får ta del av all den här informationen så använder vi display.display. Och det är alltså det som händer här. Jag börjar med att tömma displayen. Jag definierar storlek, färg och plats och var som ska skrivas, och skriver ut det och väntar 2 sekunder. Då ska jag skriva någonting mera och då lägger jag, ändrar på texten och skriver ut den 30 punkter lägre ner och skickar det till min Arduino. Och vi ska se vad som händer. Och där såg vi att det blinkar men ingenting händer. Och det är exakt så, för att nu har jag ju ingen display. Så för varje ändring som jag gör så ska jag lägga display för att skicka alla ändringar till skärmen. Och vi ska se vad som händer nu. Och det var inga vidare, för nu har vi ingen paus. Så den skriver nomen genast den har skrivit ut ordet e-forum. Så går den tillbaka och fortsätter. Så vi ska lägga en 2 sekunders paus. Och då ser det ut så här. Och nu vill jag ha texten större. Och vi ska lyfta upp texten lite. Och det där ser helt bra ut.